Tjena allihopa, Aron från Netskott här igen. Och ja, idag är jag med en ny Minecraft-video. Det var väldigt länge sedan. Men det är i alla fall en ny serie jag tänkte starta. En co-op-serie, det var väldigt länge sedan. Eller vad säger ni? Lite kul med en co-op-serie va? Där jag och mina polare Neo och Niklas, som har varit med i några videos här nu, spelar lite Minecraft co-op i en helt vanlig Minecraft survival-värld som jag hostar. Och apropå det, jag sa att jag hade problem att hosta server. Och det har vi haft. Eller det har jag haft. Och jag har suttit nu inför att du skulle kunna spela in den här serien i en timme denna fredagskväll och försökt starta en server. För det har varit något problem med att stå typ failed to buy into port, fast det inte var en failed port som jag berättade om tidigare. Och till slut så fixade jag det. Till slut. Fan en gud. Och till slut så fixade jag det, och det tog en jäkla tid. Men nu kör vi här. Så att, ja, vi tänker bara börja den helt vanlig vanilla värld som sagt. Vi ska bara spela survival, ha det allmänt chill denna fredagkväll och bara bygga upp, så ni får följa med på vårt äventyr helt enkelt. Hoppas ni kommer tycka det är kul. Om ni gillade denna video, sen får ni lämna en like, skriva en kommentar och kolla in Neo och Niklas kanaler, finns i länken i description. Är Niklas bra? Ja, jag är här. Jag har 24 trä nu. Ni är här, jag måste. Jag har typ 20. Okej, var ska vi bygga vårt lilla tomteboda? Nej, var ska vi bygga vårt lilla hus? Var ska vi bygga huset? Alltså, jag är så jävla van att klicka på X för att så här byta. Som X? På Go. Byter alltså, du på X? För att byta vapen? Nej, men... Ja, kolla, take an inventory. Man får massa achievements på den här servern. Yay! Eftersom man inte har gjort någonting tidigare, liksom. Okej, där uppe är ni. Där, vad har vi ni er då? Okej. Okay. Kolla. Getting wood. Okej, okay, jag ska göra lite trä. Ska vi säga trä tools. Mm-hmm. Typ så här pickaxe och så. Where are you at? Vart är ni? Where the hood at? Nej. Jag gjorde trä tools bara, men alltså vi kanske ska göra någon form av mine också så vi kan. Nej, ni kom. Ja, trä tools är verkligen. Vi ska inte göra en mine nu. Nej, men vi behöver sten tools, eftersom att trä tools är extremt dåliga i bara, de går sönder, de är tröga. Sten tools. Nej, det finns wolfas här. Vad är det här? Vad fan är ni grabbar? Nu tar jag bort er i skolan. Adam, kom. Alltså jag har ingen aning vad ni äter på bort er. What the fuck är det här? Jag är hungrig grabbar, jag är hungrig. Kom. Jag är på väg, men jag vet inte fan vad ni är. Kolla, det är inte gravel. Vänta, alltså vi har ju inte spelat, jag har inte spelat så mycket Minecraft Survival på länge, så att under 1.8 har det ju kommit en massa nya grejer. Så vi kommer säkert upptäcka saker under denna serie. Ja, men seriöst! Åh, ett äpple! Vad gott! Adam, kom hit! Jag har ingen aning var du är. Nej, jag tappade bort er också. Det är så jävla mycket träd överallt, så man ser inte vart man är. Nej, jag är uppe i ett träd. Där är ni! Här, kom till mig! Niklas, vänd dig om, här. Kom. Titta! Vad är det här? Så jävla många träd. Vad är det här? Niklas, kom. What? Jag vet inte. Vad är det? Slå på det, det är inte gravel. Intressant. Vänta, jag har en pickaxe. Vad är det? Andesite. Vad fan är det? Kolla på det. Jag tyckte de var ganska fina. Där har vi det, vänta. Vänd dig om. Vänta. Sätt ut det. Grabbar, kom upp hit. Hej, om ni kollar rakt fram här så ser vi berg. Jag tycker vi borde bygga vårt hus upp på något berg. Vi vattenfaller. Ja, fan, ni får ju värsta bra idéerna här. Niklas, du är smart. Ja. Men det är så här. Men alltså, jag tänker börja hugga lite trä. Dagen går, mina vänner, dagen går och vi vill ju inte bli av med den. innan vi har ett hus. Ja, här måste vi i alla fall ta bort lite trä. Ja, men det ordnar vi. Ja, men nu hugger jag trä i alla fall. En kossa, mat måste vi ha. Okej, döda alla djur ni ser bara. Vi behöver lärbehör. Ja, need the food, you know. Såhär vegetarian. Ja, som Julius. Han är ju det, oj. Inget fel med att vara vegetarian, säger jag inte, men i Minecraft kan det vara lite... Nej, det går att vara vegetarian i Minecraft. Ja, det går. Jag gör lite bröd och kakor och grejer. Jag gillar kakor. Kolla, nu har jag en sån här ingen köpt. Jag är kossa, så det bara... Oh my god, kolla vilka fina! Hej! Titta här, kom till vattenfallet! Ja, vänta, jag ska bara hugga lite mer. Titta, orange sånt här. Jag tror att det är en kossa på trädet. Jag vet, jag slog upp den dit. Oj, här var det höga blommor. Vänta, där är du. Jag hittade orange.
Jag kommer att titta, vad fan är du? Där är du. Vattenfallet. Åh, titta! Vad häftigt. Men det ska jag också göra lite tur. Det är ganska fint ändå. Ja, det är många nya grejer som har kommit som man liksom inte märkt så. Nu ska jag se vad jag ska göra. Jag skulle göra en spade var det. Alltså jag har bara 3 HP och typ ingen mat. Nej, inte jag heller. Jag har en biff. Hallå, jag gör lite kol som vi kan eller gör. Jag hackar lite kol. Är det okej om jag startar på vårt hus där uppe? Ja, gör det du. Ja, kol, bra nu. Jag vill också ta lite såna här grejer. Verkar spännande. Mm. Nej, jag har det var sten. Det var sten. Oj, vad är det då? Det är granit. Granit, vet du vad det är? Ja. Det är en typ av sten. Intressant. Men typ som att typ slipats av vattnet typ. Mm, alltså det är typ så här, jag kommer att spela typ så här RuneScape för länge sedan, kunde man göra granit så. Ja. Ja, jag kommer ihåg när jag formar kycklingar. Ja. Okej, lite neon, lite sten kanske vi också behöver. Jag levde på fjädrar alltså. Sen så sålde jag dem för 10 000 styck. på RuneScape. Ja, typ. Nios business tips. Du tycker inte vi ska snacka RuneScape. Nej, det kommer vi in på kommande grejer. Okay. Nej, men det är bara gamla tider. Gamla goda tider liksom. Körde du också det förut, Niklas? Ja, jag körde lite. Alla körde fan det på typ när man... Jag började när jag var sjuk. Inte körde det, då var det något som var fel liksom. Barndom. Ja, jag var en trollkarl. Warrior. Jag kommer att dela med Wilmer eller X-Tomaten som har med några videos här på Iskos. Vi hade ett konto som heter VA903 tillsammans. Ja, det var ju jävligt roligt namn om man säger så. Wilmer Adam 903. Fast det var inte tänkt så från början, vi bara tom och bara random. Sen kom man på det, bara titta. Men ja, kreativt namn som sagt. Men ja, ska vi se om vi kan ta oss upp här. Här. Jag ska försöka leta efter. Jag är uppe på bergen nu. Alltså jag har lite sten och sånt där. Jag börjar bygga lite här. Mm, det är bra. Jag tittar, var är du Niklas? Vad tycker ni om vår lilla här? Jag letar du Niklas, vad fint du bygger. Alltså det är som en jävla djungel här alltså. Ja, fast det är liksom inte... Undrar om det finns någon djungel i närheten, vore det häftigt. Men vi får utforska det i senare delar helt. Men här kan vi göra så här. Nej, här är där jag bygger huset nu. Här kan vi ha så här fina fönster och grejer. Ja, jag tänkte, kan det inte vara jätte... Kan det inte vara så här glas... glasväggar typ nästan. Ja, så glas typ, alltså så man får fett med utsikt. Ja, det är trevligt. Ett efter meter mat. Gör det. Jag har en biff jag kan erbjuda. Jag tar lite svampar också så vi kan göra lite soppa. Oj, här kom det dirt. Där har vi fina kossor. Jag sätter ut lite grejer här Niklas. Gör det. Nice. Vänta, så... Oj. Jag lägger in lite mat. Om ni har kol, lägg det i ugnen jag gjorde där och så ska jag göra en kista. Jag har 10 kol. Ja, men lägg det i ugnen där. Jag håller på lite på jakt, så vänta tills jag kommer hem. 2 hits och bara dör kossan. Yes, oh, jävla, Neo. Uff. 2 hit, nej. Oh. Orgasm. Jag ska. Åh, mer kol! Sådär, jag lägger lite smått och gott här. Som, underbart! Där behöver jag inte en dirtbit. Så, härligt. Ska jag göra lite hemtrevligt här då. Jag ska fixa stentools tror jag, med tanke på... jag börjar med att göra en Hej, jag ska göra det här till en liten fin trappa. Men vad fint, vad fint. Det börjar bli mörkt hörni, så att... jalla. Jag har ingen mat, så jag håller på att dör. I ett hörn. I ett hörn helt enkelt. Vi har inte gjort några sängar så du kommer spåna där vi typ började när vi loggade in första gången. Jag vill inte. Jag måste ta den här kolen i alla fall. En grej jag vill passa på att säga nu att jag hörde att Bucket, det här eller den saken man använder i programvaran för att kunna lägga in server mode eller plugin som det också kallas, ska lägga ner på grund av att jag tror varför att Microsoft köper ju Mojang nu som ni måste ha hört de flesta av i alla fall. Om ni inte vet så, då vet ni nu. Microsoft har köpt Mojang för 2,5 miljarder dollar, det vill säga ungefär 12 miljarder kronor. Ja, vilket är ganska jävla mycket pengar. men hur som helst, så att, har de Bucket blivit tvungna att lägga ner. Så att Bucket finns inte längre. Har ni versioner kan ni spara dem, för annars kan ni inte använda Bucket längre. Och inga nya plugins kommer kunna göras. Så att ja, vill ni köra på Bucket måste man lida på 1.7.10, för 1.8 finns det inget Bucket för. Så att ja, det kan man ju spekulera kring, men det är lite tråkigt. Så bra. Och det här är början på vårt hus i alla fall. Ja. Jag har typ inget trä kvar, men ja. Men det har jag. Jag lägger in 3 i kistan. Jag har 37 trä. Jag har 46. Jag har 2,5 stack. Jag lägger in i kistan så det bara att ta.
Nej, jag lägger med ännu mer lobby. Jag lägger skyldig lobby. Ja, hur som helst. Man kan spekulera kring det där om man tycker om att Microsoft köpte Mojang, men kan jag i alla fall säga det att det är tråkigt att Bucket lägger ner, för då kommer man inte kunna ha plugins längre. Just nu kör vi ju vanliga Minecraft server launching då, som man laddar ner från Minecraft.net. Vi har inga plugins eller något sånt där just nu. Men det har vi inte tänkt ta, så att det spelar ingen roll. Men jag tänker fram, nu när jag kan få igång Acer igen, så kommer Acer vara utan plugins. Och det kan man ju liksom, det kommer inte vara liksom någon spawn-plugin, inget sånt där. Det blir lite jobbigt. Eller just spawn kan man ju ha utan plugins, kommer man precis på. Men resten kommer inte gå. Inte typ så här locka kistor och sånt där och sånt där. Så det kommer inte gå. Men, nu ska vi inte koncentrera oss på det. Nu ska vi fokusera på det här. Sånt är liv! Man förstår ju ändå att Notch kanske säljer för 2,5 miljarder dollar. Det är jävligt mycket pengar. Man får ju tänka... Ja, nu är man... Vi gör så här. Hörrni, vårt vattenfall här har vi också. Vi tar bort den här. Du skulle kunna göra en liten sjö här nere. Hörrni, en liten sjö nedanför kan man hoppa ner. Eller kan man ha en dörr här. Så bara springer man ut och hoppar ner i sjön. Vi har det så här högt tycker jag. Så som jag gör nu. Ja. Ja, trevligt. Då har man lite hopp i. Har vi någon sand, hörrni? Har vi någon sand? Nej. Jag hugger lite mer trä, tror jag. En mine skulle bara göra. Jag gör den typ här i törn. Vi tar inte allt för hastat nu. Oj, här gick det inte att göra en mine. Oops. Nej, det blev ett litet hål här, Neo. Okej, jag gör en mine lite längre bort istället. Jag börjar göra en liten mine, hörrni. Hej, Adam, vet du om det är så här... Vad är det för... är det hard eller... Nej, det är så här att du... är medium, jag vet inte. Du är inte att du dör, men du blir av med mycket HP, tror jag. Jag tror du överlever med halva livet, eller så är det ett halvt HP. Men jag vet inte riktigt. Jag gör en liten mine här, för jag känner att vi behöver få lite upp lite mineraler och sånt där. Har ni någon kol, någon av er? Nej, men det ligger i, vad heter det? Ja, jag tänkte på facklor och sånt där. Men skitsamma. Jag fortsätter mina. Ja, men ta från ugnen. Ja, men skitsamma. Jag ser. Jag håller på att mina nu, i alla fall få ta upp på spelet. Nej, ta inte min. Tänk på lite belysning, men det är lugnt. Ja, jag kommer gravel här, troligt. Undrar vad man kan göra med granit och det där. Vet någon vad man kan göra med såna grejer, med de här nya stenarna? Jag har ingen aning, men det får vi utforska. Är någonting häftigt. Om ni som tittar på det här vet vad kan man göra med granit och såna där grejer, skriv i kommentarerna så ska vi kanske. Här kommer det sån här, vad heter det? Det heter Andes typ någonting. Va? Ja, såna där. Ja, men såna här granit. Som vi såg i början som inte var granit. Som vi såg alldeles. Vad var det då? Vad fan var det? Ja, men typ ande någonting. Ja, skitsamma. Jag får massa sånt här nu. Ja, där har vi granit. Men nu har man kan göra någonting. Shit, nu skadas jag här, för nu har jag ingen... Då förstörde min träyxa. Nu kommer jag upp igen. Jag kan tälla någon. Jag kommer med lite grejer här. Aj. Sten och sånt. Ja, titta, var lite kol där. Då tar jag ut och gör det till... några stycken så... torches. Vänta, shit, jag gör lite... Ja. Alltså, det är roligare med lampor egentligen. Vi skulle göra så här glowstone-lampor i framtiden. Men det kan vi ta sen. Ja, men alltså, ja, de måste gå ut till Nether och sånt. Ja, men det gör vi senare. Planerar mycket nu, men ja. Vad tycker ni om min design? Den är vacker. Nej, men att vi har så här på varje kant, eller sida, liksom. Vänta, jag har inte... Nej, men Neo, jag tycker att så här... Varje så stapel sån här kant på sidan på varje hus ska vara ju sån här som jag håller i. Men det är nice. Det är snyggt. Ska bara fixa lite... Men fan, jag hatar att de går sidleds så. Fast på något sätt är det väl bra. Det är bra, fast när man vill ha dem så blir det aldrig så. Så, ja, då ska jag till den där. Ah, jag behöver lite mat och så. Det är trevligt. Jag går ner i minen. Det ligger mat i... här. Vi har 11 stycken. Nu går det snabbare. Alltså, Niklas. Skillnaden mellan en trä och en stenyxa... Niklas. ...är ganska stor. Ja. Oj. Vilken nivå är jag på? Jag är på... Aha, du kastar upp. Alltså de har gjort om med det här, man kollar nivåer. Hur kollar man, vänta, hur fan funkar det här? Vänta, vilken är höjd? Okej, det är den där. Men alltså, nej, alltså, shit. Jag förstår inte den här längre. Alltså den här F3, ni vet, man kollade vilken nivå man var på. Koordinaterna, jag kan inte fram då. Alltså det är så omgjort det här. Alltså, jävlar. Alltså shit, jag fattar ingenting.
Ja, ni tittade som är mer X är det längst. Kolla, ni tittar i andra och 200. Ja, där nu. Neo, hey. Neo, du vet. Hej, här är en sån här spindel med skeleton på. Okay. På 74 alltså. Hej, det är sån här jävla spindel med skeleton på. Ta den, döda den. Åh, är det sån? Jag kommer. Jag vill fan också se. Vänta, ska bara. Ja, men vi har dödat den. Aj. Vi efter den till Bert. Men what? Jag har den här typ två gånger. Okay, där laggar den. Nej, jag dör. Nej, jag tar. Okej, okay, du ska se här. Jag kommer med granit. Utforskaren. Prova, se vad man kan göra med granit. Typ kolla runt med den. Se vad man kan göra. Men jag ska prova lite en grej med den. Vänta. Se om man kan göra typ så här yktus av det. Vänta. Nej, det kunde man inte. Okej, se om man kan typ göra så här granitblock eller något. Jag har ingen aning. Bara utforska lite. Nej. Okej, ni tittade. Vad fan ska man göra med granit? Det är typ lika kul som gravel. Kan man... typ gravel, göra gångar med det eller något sånt där. Intressant. Hit din creeper här. Nej. Din creeper här, Neo. Creeper. Vart? Din creeper nära vårt hus. Okej, han följer efter mig. Ja, nu är det skeleton här också. Det är två skeleton. Jag försöker ta mig ner på lite lägre nivåer här också. På alltså, det, jag klarar inte av det. Jag kommer dö när som helst. Kanske alltså, din creeper precis men, i alla fall. Det har gått Neo, sluta stå och crafta. Det har gått en väldigt lång... Snälla hörni. Halva Jönköping är bakom mig. Det har gått Wow. Det har gått en väldigt lång tid sen vi började avsnittet. Så tacka för oss ett eget. Om ni tycker den här videon var rolig, lämna en like. Alltså Neo. Så får ni ha det så bra. Så ses vi till nästa avsnitt. Hoppas jag tycker det var roligt med en sån här co-op-serie med mig och Neo och Niklas. Så nu är de helt utanför att försöka avsluta avsnittet. De är... Ni kommer dö! Så ni får så bra allihopa. Lämna en like på den här videon. Och checka in deras kanaler. Tja då. Ska ni säga någonting? Men jag vill fortsätta spela. Kör då.